God jul och gott nytt år. Jag är försenad, jag vet. Jag har varit sjuk och det är därför, ursäkta, det var någon som skrev. Jag har varit sjuk och det är därför videos inte har kommit upp under jullovet. Så det var jättejobbigt för mig, jag var jättehes. Jag lät som typ Batman och jag hostade så mycket. Det var därför inga videos kom ut, så ursäkta för det. Men idag ska vi i alla fall lägga upp en video. Idag spelar jag in på nyårsafton blir det. Och jag vet inte när videon kommer ut, men jag önskar er ändå ett gott nytt år och hoppas ni har fått massa fina presenter. Nog om det, jag hoppas allt är bra med er. Idag ska vi spela alltså Zlatans väg till division 1. Ni ser, jag rockar till och med Zlatans märke. Men om ni kommer ihåg så är det här laget som jag hade, de är väldigt trötta. Och jag tror jag måste göra så att jag gör ett annat lag, så... Vi måste göra någonting med det här, eftersom vi kan inte bara ha ett lag som vi spelar med. Alltså vi har inte mycket pengar som ni ser. Vi har bara 1000 coins, men jag tror vi har fått 1000 FIFA points av EA på grund av att det är jul. Så det får bli någon liten pack opening, för att jag har inte köpt dem och det fick man inte, det var reglerna. Inga packs får man, eller förlåt, inga FIFA points får vi köpa, men de här har vi fått gratis, så jag tycker vi öppnar dem. Nu kör vi. Jag vill se, har ni några promo packs? 50k packs? Nej, vi kör på den. Vi slår alla FIFA points här. Då kör vi, mina damer och herrar. Min första 50k pack. Ska vi få något? Jag vet inte hur walkout ser ut på detta spel. Jag har ingen aning. Är det här bra? Det ser ut som det är något bra. Ronaldo, RM. Quaresma? Ja! 84 rated. Åh, vad grym han är. Vi får göra ett lag runt Quaresma. Det tackar vi. 50k pack. Åh, kolla in det här. Vi har 100 FIFA points. Vi öppnar en vanlig sån här. Så slösar vi alla FIFA points idag. Det är lite mörkt här. Jag har ingen belysning från den sidan. Alla lampor är på den sidan. Och vi får en CDM. Oj, oj, oj. Baumgartlinger. Jag har aldrig hört talas om dig. Det är helt nya spelare. Alla vet väl vem Jonas är. Han är svensk, bara så ni vet. Va? Är han så dyr? Nej, jag har inte råd med Jonas. Så mina damer och herrar, det är dags att gå in i en match. Jag bara satte in alla spelare som jag hade, som jag hade fått, och vi bara skapade ett lag, för jag har knappt några pengar. Jag vill göra ett lag med Jonas. Det är därför laget heter Jonas. Men eftersom jag har inga coins, han kostar typ 4000, så tänker jag vi avvaktar. Vi får samla lite pengar och ja, det är därför vi kör med detta laget. Så nu kör vi. Det kommer gå alltså åt skogen. Jag har bara en kemi på typ 50. Men ja, men vi litar på oss själva och det är det här serien går ut på. Vi ska försöka skaffa coinser på detta sätt. Och där kan vi se hans lag. Jag vet inte om det är bra, men han har bra i kemi, 100 i kemi. Och det är ju jättebra i och för sig. Oj, aha, vänta, jag trodde jag var vita. Jag har redan failat. Jag tänkte, vad är det för pass jag gör? Ajajaj. Ajajaj. Dembele. Dembele! Nej! Oh, min back missade helt. Och det gjorde hans spelare också. Det var ju bra. Nej, jag failade stenhårt. Nej. Målvakt! Bra, det är Mandana. Hallå, kom igen Quaresma. Nej. Bra. Quaresma. Ja, fin boll till Quaresma. Quaresma, du är ju grym på inlägg. Kom igen nu, min wannabe Cavani. Hallå! Min wannabe Cavani. Vem är det här? Alexander Prijovic, han inte ens läsa. Fy vilket turmål, och det blev tunnel till och med. Han måste vara fett sur nu alltså. Åh nej. Ja då, kom igen nu. Hallå försvarare. Gör något. Hallå. Han promenerar. Nej. Nej. Fy vad tur det är. Bakayoko. Är det inte han i Chelsea? Jag kan ingenting om fotboll längre. Nej! Självmål! Fy vilket fattigt spel! Oh my days. Sån tur han har. Ja då. Lägg det! Nej, straff! Hallå, domman! Alltså han är helt ute och cyklar, den här domman. Ta den. Lägg den direkt, snälla! Varför tar du en touch? Ja, det är mål. Det är mål. Ah, värst vad frustrerande det är. Fint! Och så skott! Det gick in! Jag var inte ens beredd, målvakten stod helt still! Hallå, vad är det som heter? Choupo-Moting! Jag måste se vad är det som hände.
Vad hände här? Men varför stod han still, målvakten? jag fattar inte detta spel. Det är för nytt fortfarande för mig. Ja, ja, vi tar allting. Nej, den går igenom. Åh, vilken tur vi har. Skjut bort den, snälla. Yes, inga sådana misstag. Ja då, så snyggt alltså. Vi skjuter. Ah, jag ville att han skulle rädda den, så blir det retur och så tillbaka till mig liksom. Oh no. Hallå i. Alltså, nej. Redan. Ta bort. Alltså mina spel, jag hatar de passningarna. För dålig är jag, för dålig. Nej, nej. Jag fick fel spelare. Han som täckte Dembele. Jag ville inte ha honom. Men titta, det var en volley X-pass. Det där är en volley X-pass. Varför blev det som en djupledsboll? Vad är det som är fel på detta spel? Vad är det jag gör för fel? Eller är det fel på hela det här pissspelet? Ja, kom igen. Skjut! Ah, vilket tur han har. Riktigt turmål. Kom igen nu. Boom! Ah, synd. Nej, han onside. Du skojar. Vilken räddning. Rensa. Vi klarar oss. Fortfarande inte släppt in. Bra. Ja då, läste honom. Ut med den! Direkt! Men din fattig lapp alltså! Ah, det här spelet, det ger mig huvudvärk. Skjut! Ja, vilket turmål! 85 minuten! Sicket turmål, jag är sämst på detta spel. Jag är på riktigt sämst. Ah, vilket turmål. Jag bryr mig inte. Nu går vi ultradefensivt. Nej, det är helt... Alltså, den här målvakten har... Nej, vad är det? Skojar du, rensa ordentligt? Nej. Alltså, jag får verkligen ont i magen av detta spel. Vi vinner! 3-2, vilken match! Och jag klagar så mycket, jag ber så mycket om ursäkt. Jag är inte van att vara så dålig på FIFA. 568 coins, det tar vi alla dagar i veckan. Då ställer vi upp med Zlatan-laget. Så här ser det ut för tillfället, inte jättebra. Men vi håller på att samla coins, så nu kör vi. Match nummer 2. Och vi ställs mot det här laget. Fy vad sjukt lag. Jag läste ju den till och med. Det är helt sjukt att jag inte får bollen. Hallå, ta attack. Oh, mamma mia, vilket skott. Måste vara försiktig alltså. Ja då, lägg det till Aguero, skjut! Oh my days! Jag bara spelar med turmål, I don't even care. Då kör vi. Oj. Direkt på skott! Ah, men jag står rätt liksom. Det... Oh. Yes! Yes! Fy vad gött! Att det inte står 1-0. Varför får jag inte liksom... Alla mina spelare vill inte ta bollen! Nej! Vilket pissmål igen! Det känns inte som vi kan vinna ens den här matchen. Alltså det är för dåligt. Han går mellan mina två spelare. Liksom, det är helt normalt. Det är helt normalt alltså. Det är... Av någon anledning så accepterar jag det där. Jag fattar inte varför mina spelare inte gör någonting. Kom igen! Skjut! Ja, oh, men du skojar. Det där är den bästa spelaren jag har på plan. Finess då? Nej, det ingenting går. Hjälp mig! Jag vill att Zlatan ska skjuta. Då minsann blir det mål. Där då. Åh, kan... Straff! Hallå? Det är straff. Det borde vara rött kort direkt. Direkt! Åh! 44 minuten, straff och rött kort. Vi kör en klassisk, låg, höger sida. Nej! Jag visste att det skulle gå åt skogen, jag kände på mig. Ah, så dåligt, det står 2-0 också. Andra halvlek börjar. Kom igen, vi har inte gett upp. Fruktriket, jag kan inte prata. Fruktriket ger aldrig upp, det var det jag ville säga. Jag får bollen, men jag kan inte... Jag liksom bryter bollen, men jag kan inte få vinna den. Piqué ska aldrig fånga dig. Det bör inte ske. Yes.
Nej, varför? Zlatan släppte den! Åh, Alessandrini! Ja! Yes! Jag vet inte varför Zlatan släppte den. Jag ville att den skulle till Zlatan, men det spelar ingen roll. 2-1, kom igen nu! Matchen är igång, 67:e minuten. Jag hoppas inte han fegar eller gör något sånt jobbigt. Nej, det är riktigt bra spel. Kan inte klaga på mitt försvarsspel. Han spelade bättre än mig, helt enkelt. Ja. Till Agüero! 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 Nej! Hade varit drömmål. Han har sån tur den här killen. Och han bara fegar just nu. Zlatan med finess. Åh, fy vad dåligt. Ja. Zlatan. Zlatan. Oh my days. Hans tackling. Det där var riktigt bra gjort av honom. Det var sinnessjukt bra gjort. Åh, vi lägger det till Zlatan. Zlatan gör någonting. Ja, det var inte Zlatan. Oh my days. Till Zlatan. Vi siktar på Zlatan. Är det kopp till målvakten? Skjut! Åh, vilket mål! Vilket mål! Cleverly! 90 minuter. Kolla in dunderskottet. Vilket mål! Nu går vi ultradefensiv, jag är nöjd med 2-2 faktiskt. Slutsignalen 2-2. Vilken match. Zlatan tyvärr inte i målprotokollet, men vilket mål i 90:e minuten av Cleverly. Rival replay, placement complete. Vad betyder det här? Division 5? Vad händer nu? Vad är det här? Jag har ingen aning vad det här är, jag måste kolla upp det. Eller hjälp mig ni i kommentarerna, för jag har ingen aning vad det där är. Hur som helst, det var allt för den här episoden. Tack så mycket för att ni tittade. Jag hoppas ni tyckte om det lika mycket som jag. Vi behöver ersätta Agüero här och skaffa nya spelare. Och vi måste pimpa det här laget. Det är för dåligt. Vi har 2266 coins. Ja, vi måste spendera på något sätt. Öka kemin och hitta någon bra balans i det här laget. Det gör vi alltså nästa episod. Så jag skulle vilja tacka för att ni tittade. Och like gärna den här videon och dela med den om ni tror att det finns någon som skulle tycka om den här serien, eller som generellt bara gillar Zlatan. Och önskar er som sagt ett gott nytt år. Och vi syns i nästa episod. Ha det gött allihopa.